har gjort i många år. Det har varit spektakulär sammansättningen och kör KTM 350 och Tom Device. Vi ser att han har måndat ganska rejält för att kunna köra in på gångsträckan. Kör mattkrig, kallar. Stora på där Elliot, härligt. Som sagt, det är lite sådär mattkrig och kall för att få till det. Eller en slägga i tanken, som han har gjort till exempel. Josef Götersjö från Göteborg. Stora på. Josef har också varit med. Han har kollat på alla kommer ut och köra sådär segla på det. Han har kört supermotorbike många år sedan. Det var nytt då. Han kör sådana en våldsam motorcykel som känns som att den är alldeles för effektfull för min smak. Men inte för Josefs smak. Kolla vilka tricks han lägger. Och håller det fortfarande på bakhjul. Jag tycker det känns helt otroligt. Vad tycker ni publiken? Yeah! Applåder Josef Götersjö! Så har vi local hero på plats för Sollentuna Stockholm. Kanske en av de absolut vassaste. I norra Europa. Han åker på som Josef har att veta. Han gillar publikrespons. Han gillar publiken. Responsar på körning. Och det är vad det var. Han är lite sköna kärnkäns. Han tilldansar ut. Och de ser för lätt ut. Nästan lite provocerande. Kolla publiken. Han klättrar upp och står jättekonstigt här. Det här är så sjukt imponerande. Jag tycker större som Lazy Joe, Tom och Fro och alla andra här inne. Som är så verkligen välgrymma för det de gör. Utan att ha in sig. Och de här. Willy. Tydligen Egas. Oj. Som sagt, lite provocerande. Duktiga på det de gör. Ja, kommer den in i en duktig. De fick bågen. De byter ner sig eller byter bort sig, jag vet inte. Det är en motorcykel. Jag kör helt galet på den också. Även jag som står på gångstänken och kör skrivkörda. Buss på sin egen motorcykel. Lyssna då. Här kommer Elliot på rådestyrd motorcykel. En stor applåd, det är bara kedjan som rasslar lite grann. Här kommer Josef in igen. Ja, här kommer Erik, kolla stisen. Ja, känner jag här. Nice. Snack där kan man ha gjort. Det är lite större om man är ute och kör utan att ha i sig. Kollar in lite närmare på Josefs spike här så kan man se att det är hårt modifierat. Det är olika typer av bromsgrepp, pegs och urhållningar och bugg. Ja, där sätter han sig. Och tanken som de har slagit släggan i för att få den här sköna bucklan. Kolla, candy bar, tankställning. Kolla, nu ska jag bli upp skosnören.